Men matchen är slut mellan Sverige och Slovakien och det blev 31-22. Två mycket viktiga poäng alltså i den här grupp två som är huvudrundan där de två bästa lagen tar sig till semifinal. Och här i studion har Sabina Jakobsen tagit plats. Välkommen. Tack. Två poäng som sagt. Vad känner du nu om ert spel? Idag var det faktiskt inte så bra spel. Jag är klar att jag är nöjd att vi vinner matchen och vi ändå vinner med 9. Men man vill mer, det vill man. Vad var det som gjorde att ni inte kom upp i den rätta kapaciteten då? Nej, men alltså, de spelar i ett väldigt lågt tempo och vi faller in i det i stundtals i matchen. Varför är det så svårt, Thomas, när ett lag faller ner i tempo? Nej, men jag tror först och främst så känner man redan efter 10 minuter att den här matchen har vi. Vi kan på något sätt inte förlora den. Och man tror man tappar lite i det kollektiva spelet. Varje spelare någonstans känner att nu ska jag göra min grej, nu gör jag mitt mål och tar mitt avslut här. Då blir det många som dumma fel, enkla tekniska fel som stör rytmen i spelet, ska jag vilja säga. Och vi tappar kontringsspelet och sådär. Men alltså, egentligen är det stund samma. Uppgiften var att vinna. Allting handlar om morgondagens match mot Montenegro. Och där ska allt krut läggas. Vi har pratat en del om att möta offensiva försvar. Hur är det? Det tar mer på krafterna, det gör det. Vad är det som gör det? Nej, men det är mycket fysik och mycket smällar och man måste mycket förfinta innan man går mot mål och så. Det tar på krafterna. Hur tror du att de kommer att spela imorgon om du ser redan nu till Montenegro-matchen? Ja, men det kommer att bli slagsmål. Det är jag säker på. De kommer att gå all in och det kommer vi också göra. Vi såg ju några rejäla smällar idag, framförallt Polman som stängtes i slutet av matchen. Tror att de kommer medvetet försöka lite som Frankrike gjorde inledningsvis att skrämma er med tufft fysiskt spel? Definitivt. Och maska lite, ligga kvar och dra ner på tempot och sådär. Vilken matchbild skulle du vilja ha? Jag vill ändå att det ska bli fysiskt. För jag vill att matchen ska bli väldigt fysisk. Så vi också får smälla på, dummarna tillåter det, på en bra nivå. Du gillar att slåss, menar ja, du? Ja, men jag menar att vi får ett kontringsspel och tempo i matchen, menar jag. Ja, men det är jätteviktigt. Det är viktigt att vi står bra bakåt så vi kan springa snabbt och få de lätta målen. För att annars kommer det bli jobbigt. Jag har sett Bulatovic här tidigare idag när de besegrade Holland. Hur känner du som försvarsspelare då att mota henne? Vad är det man ska göra för att stoppa henne? Nej, men det är en spelare som jag faktiskt tycker passar oss bra. Hon är stor, men vi tycker om stora spelare. Det är lite värre med de små snabba. Varför då? Det kan nästan låta tvärtom, men det är det inte alltså. Men jag tycker vi har bra fysik i vårt lag och vi är bra på att smälla. Så det bara gäller att komma ut tidigt och få smäll innan de får upp farten. Så tycker jag faktiskt vi har bra styr på det. De blir ju ganska mittcentrerade också. Montenegro vill komma in med Knezevic, Jovanovic och Bulatovic. Jag tror också att det passar Sverige väldigt bra. Deras försvarsspel däremot, det är ju väldigt bra. Uppställa anfallsspelet. Vad tror du blir nycklarna där? Nej, men att vi får mycket fart på bollen. Att vi håller ett högt tempo och får passningar fungerar bra. Att vi liksom satsar hela tiden, går mot mål. Men så fort vi får på oss 2 så släpper vi den också. Mm. Och en tidig match imorgon, så det är ganska snabb omställning nu. Ja, det är det verkligen. Det gäller att fisa lite mat snabbt och dricka mycket vatten. Ja, men roligt blir det. Ja, det blir det. Tack så mycket, Sabina. Tack så mycket. Vi går upp till...